Hilsen, Aloppa. Mina gjenger til å svare. Jeg heter Timmy Karl Bertilsson, 1995. Just det. Nu ska jag... det här är YouTube-kanalen Suki och Sofia. Det vet jag. Nu ska jag säga en låt av, med, om oss och det. Det är det. Och ett till. Det menar det om det här. Låten heter The Fall of Your Heart. Artisten är Ola. Just det. Det här är kanske så mycket lugn. Lugn, sorgligt låt om oss. Du är älsklingen. Karin. För dig. Och mig. Nu ska jag berätta om det för dig igen. Här grejer ska jag säga till dig. Jag vet att du vill ha mig. Jag vet. Men nu måste du att lova mig att men om du kommer hit hos mig hemma, så måste jag ge till dig med det här ringen och den den jag fick armband till dig älsklingen och det här ringen till dig och mig också, men nu blir det att det är del i 33. Men nu måste att vara lycklig och du är min finaste tjejen och flickvänner har jag hittat. Det är jättebra. Nu ska jag säga om här låten om oss. Nu ska du sjunga av för mig och dig. Så. Det här låten handlar om med förhållande. Det är förhållande låt med oss. Med kan man säga. Här kan man säga förhållande partner dag låt. Vi ska jag sjunga om oss. Men efter det flytthuset då måste du lova mig att jag vill inte vara själv här hela tiden. Nej. Så måste du bli min fru med mig. Vill du bli min äkta maka? Eller kanske kan man säga fru och man? Du kan välja vad som helst du vill. Fru och man. Eller kanske med äkta och maka eller så. Du kan bestämma vad du vill. Med mig kan du göra. Det är bra. Nu måste jag göra härlig låten om oss. Du och jag. Ja. Det här är ringen. Jag har gett till dig om en present till dig. Det fick jag. Jag fick en present till dig, älsklingen Karin. Flickvännen. Nu måste jag lita på dig nu för allt det som vi vill ha.
Och det är jättebra. Och en till. Sök på mig. Sök på oss. Sök på mig Timmy. Pojkvän. Och flickvän. Karin. Sluki och Sofia. Laka. Och spika alla länkar. Och tumme upp. Och en till. Skriv in och kommentera med oss på vårt studiokanal. Jättestudio också. Det är bra. Och om jag kommer hem hos mig och efter frishuset nu på fredag 12, då måste jag jätte ärlig kille. Det kille jag är bra. Jag är bra pojkvän nu. För alltid, för evigt, för dig, älsklingen. Nu måste jag på mig det här sen när du kommer hit. Ja, det är bra. Om jag inte gör det, så ja. Ja, men ja, nej, strunt samma. Du får det. Du får komma oss med hela tiden. Det vill du så. Ja. Nu kör jag låt om oss. Förhållande låt med dig. Förlovad. Nej, kan man säga förlovad låt med dig, älsklingen. Med oss. Ja. Nu kör vi om oss här låten. Ja. Free. So lucky to be beside your heart. Coming strong. Seduce me with that word. Some people don't feel the open air like a bird in a cage of solid steel. I follow my heart right from the start, and I realize my dream. Just follow your heart. I know you can try.
I'm no more faking distance.